massa konstiga rem här bara, va? Jag ska se om jag kan lyckas styra emellan. Jag kommer nog inte klara det där. Upp, fortsätt, svägg, svägg, svägg. Oh shit. Hello. Oh my god. Gick sådär. Jag har planker. Har du planker? Bra, Olle. Shit. Ingen skada. Kom igen, spela igen här. Du är ingen som har hittat vart jag ska åka. Jag ser bara ett stort segel framme. Ja, men jag har bara 5 stycken. Kommer ner längst ner under däck. Ja, men jag tror att det verkar som att han kan svänga runt där. Det är som att backa med bil. Jeepers. Ja, vi får se om vi... Hur går det med... Lyckas ni laga? Jag har lite hål ingenstans. Det är lite hål här. Kom vi... Ska vi av här? Nej.